Mia Nilsson heter jag, arbetsterapeut, och jag jobbar med rehabilitering i primärvård i region Östergötland. Jag träffar personer som har drabbats av hjärnskakning, eller det som vi nu ibland kallas lätt hjärnskada. När man har slagit huvudet kan man ha en mängd olika problem, till exempel fysiska problem, alltså att man har ont i huvudet eller yrsel eller så. Man kan också få kognitiva problem, som vi kallar det, att man är väldigt uttröttbar, att man inte orkar med att tänka som förut, man kanske känner sig tanketrög. Man kan också få emotionella problem, alltså att man är lättirriterad eller lättstressad eller så. Och vanligt är också att man får problem med sömnen. Som arbetsterapeut så hjälper man ofta till med det här som vi kallar lite gasa och bromsa. Att vi kartlägger vilka symptom har man, hur påverkar det aktivitetsförmågan. Och det kan ju vara stor variation i vem man är och var i livet man befinner sig. Hur mycket fysisk belastning har jag, hur mycket mental belastning har jag och vad klarar jag av? Och hur ska jag dosera det där över dagen och veckan för att få må så bra som möjligt? Vad kan man göra själv då? Ja, man måste ta hand om sig själv. Skaffa kunskap. Vad behöver jag för strategier för att hantera mina symptom? Be om hjälp. Och sen följa de råden som man får. Det vi ser är när studenter kommer till oss, vi har mycket studenter hos oss, så kommer de ofta cyklande utan hjälm. Och när man har varit hos oss och sett de individer som finns här hos oss, så köper man oftast en hjälm och cyklar härifrån med hjälm på huvudet.